Vamos no sé. Temple is open. Enter and defeat the guardians within. Although they are my brothers. Det är 15, eller? Robert. Robert. Det är 15, så. Klart. Klart. Det är inte trevligt, eller är det 15 då? Ja, jag kollar nu om det är 15 och kommer att öka svårighetsgraden. Jaha. Still recharging. Jag väljer vapen sin gubbe, jag har med extra gubbe. Jag väljer vapen honom. Vill jag skill så ska jag alla hans skill så att han slår eller stundar dem. Så hans pilar stunnar och slår, så det är skitsäkta, så det är skit bara för att jag inte slår en hel. Då stunnar jag dem, den och sen den. No gain. Jag kan i alla fall hålla mig vaken. Jag har typ köpt, vad fan är det? Jag köpte ett sexpack med 1,5 liter energidryck, alltså. Det är liksom hjärtattack på burk. Vad gör det? Det är ju lite. Det man har inte mycket stress, då har vi det såhär. Birbe ska hämta lite. Hette på flera liv då, hela tiden. Jag kan inte använda mina flaskor. Vad händer? Jag får bli rövarsvårt för. Vad sa du? De vet det! De är inte så lätta längre när jag nu dunkade in där. Share my fate.
Should my mother be alive after all these years? She is full of lies. Do not believe her. This fight was too easy. She's toying with us. We must get back to Uncle Deckard right away. The Worldstone has been changed. Our children are born weak and suffer short lives. The demon Nereza promised to restore their power, but instead turned them into misshapen creatures and sent them to war against us. We may die, but not before she is sent back to the burning hells. Vad tog ni vägen då? Bina. I'm returning to town. Vad ska jag nu då? Salam aleikum. Är det... Nej, det är inte okej. I need a ferry to Worgen. I will take you. Du kollar leveln först eller? Vad sa du? Ja. An ally has departed. The minions of hell grow weaker. This difficulty is locked until you complete Act IV, at least one or two heroes. This difficulty is unlocked at your least when your hero is at level 60. Level 60. Måste jag leva upp själv då eller? Finns det inget annat man kan göra? Kan man gå in på season som du gör då? Ja, men då får jag ju ändå i gubben. Ja, men det har du gjort också, men? Ja, men jag har ju level 15 på den gubben. Ja, okej. Okay. Så jag har levt till level 15 fast inte level season 1. Du är level 15 fast season 1. Hur gör man då? Är du ute i menyn eller minispelet?
Vilken bra då? Har vi tagit den? Den börjar bli en, den tål ut i helvete där. Ja, den tål jättemycket, men man måste i regel måste man springa i kapp och slå ihjäl alla fiender. Men det är så man ju bara spraya liksom så. Jaha. User left your channel. Men testa det man antar eller? Och så startar man game nu eller? Alltså inte normalt, man kan dra på den här direkt. Märkte jag. Jävla gött. To find the fallen star. Captain Rumford, more dead are coming. We can't open the gate until we drive them back. Keep coming. Not enough hatred. Seen anyone fight like that before? Guys, open the gates! We'll find Leah at the Slaughtered Calf Inn. Burn those corpses before they rise again. Zakharum has fallen to disgrace. Jaha. Ser inte mina grejer stashen då, nej. Just det. Leah, is it? Rumford said that you said it. Watch out! The wounded are turning! This is killing business. Have you come to help us? I don't care what anyone says. That thing that... The dead will overwhelm us all. Let us. We've been under siege for 6 days now. Oh, Uncle Deckard is still missing. Captain Rumford and the others are losing hope. I tell them not to lose faith. But if help doesn't arrive soon... For many years, villagers were too afraid to settle near the ruins of the cursed town Tristram. But as... The dead, rising from their graves. This must be the end of the world. I'll go on and stop. Your cart is blocking the way. Move it. How dare you speak to me like that? I am the mayor of this town. Then you should be out there. I know. Your cart is blocking the way. Move How it. How are you mad? This town is no. Fan, bara gå iväg för att börja kriga då. Har pilen, ja. But former
his father I'd protected, and now he's dead. What can I do to help? Don't worry. They're attacking the barricades! That's one of the wretched mothers. There are more of them in the ruins down the road. I, Deckard Cain, have spent many years traveling and writing about the strange creatures in our world, but the sight of the wretched mothers still haunts me. They are the remnants of Queen Ascilla's slaughtered handmaidens who were twisted by foul magic. Now they feast upon cadavers and regurgitate them as newly formed, risen dead. Become stronger. Det blir deko då. Spelar inte Tjock Martin någon sån här nära?
Det får inte vara CD på potion, det var ju tråkigt. To do that. Jag frågar också, är grisen och kollar fortfarande ihop eller? Okej. Okay. Jag såg att han var och käkade pizza med barn och var med hos någon annan gubbe. Och så han Johan, jag vet inte. Han som alltid är med på fotbollen och skaffar tröjor och skit jobb och... Lars Johan, ja. Ja, det visste inte jag. Jag kom dit en gång när jag var i Göteborg och så kom dit så satt han och käkade med honom och så gick hon hem till honom. Jag tänkte, okej. My training has paid off. Holy creatures can rest now. The king's gone mad. Executing anyone his paranoid eye falls on, none of us are safe. My training has paid off. Så får man ju sex riftning. Sådana riftningar. Och kan man göra sex riftningar nu.
den, eller? Fan, vad god den var. K-pist den. Fan, vad grym den är. Fan, vad god. Du har Netflix. Nu kan jag kolla på här. My hatred is too low. Kan du inte typ gå in i loggen på min gubbe och kolla det igen där då? Ja, nej. Thank you for your help. But nor should she. Come, let us search for your help. Men kan man inte sälja sådana som inte vill grejer man inte har, eller? Kan man inte sälja sådana som inte vill ha, eller? Det var inte sån deal eller länge. Det kan vara svärd, men ska vara, det kan jag inte ha. Han gillar gubben inte här längre. Han stod väl här borta va? Det är ingen jävel där. Jag kan göra om en dust eller kan jag sälja om och spränga någon. Ja. Vad ska man ha med en sån här archer då? User joined your channel. Hallå. Vad ska man få göra någonting på de här archer då? Vad ska man ha för någonting? Ja, skills är inte toughness längre och grejer, men... Dexterity.
Det är ingen idé att köpa någonting med det, va? Nej, det skiter. Hallå, Ruby. Hallå, Mike. Adria was my mother, but I don't know much about her. Vad händer? Vad händer? Jag spelar Diablo. Spelar Diablo. Har du Diablo eller? Har du Diablo? Jag har den suger. Har du den? Ja, jag syns det är dålig. I suspected what was lurking within his troubled heart. I consoled him as best I could. Regardless, wherever he's headed, hell will surely follow in his wake. The shadows close in on Tristram once again. But like Adam, I'll be gone before they fall. How did your mother die? Kavalle. From this Tristram Cathedral, I am close to becoming a star. Yeah.
Apparently this is where the star fell. My quarry must be near. Trapped here. Akarat, save me! My name is Lakdanan, and I am Curse. Once the captain of King the Oryx army, I lived only to honor my land and my king. No man has a greater love for his king than I had for mine, even as I drove my blade through his dark and corrupted heart. Okej, det måste vara för att göra någonting då. Måste vara typ... Jag är level 7 nu. Ja. Kan jag göra den nu eller ska man vänta tills jag är level 15? Jag kan göra den eller? Det är väl 7 nu, men... Vad trycker jag annars då? That thing must die. My hatred is too low.
Kan man döda den här jävlarna först kanske? Oops, Lacey. User joined your channel. Är det jävla mig? Ja. Helvete hur många folk det var här då. Fan, det vet hur länge till jag spiffade. Jag spiffade en ny mail. Jag köpte idag. Jag köpte idag. Ja. Vilken level är du på? 15 på en och så är level 7 på min season. User disconnected from your channel. Not enough hatred. Vad sa du? Nästan är det varm. My strength is back. Ja, vi är 2000 kör, eller ja, det är 2000 jag spelar med kompisar. Jag var först för det i stan. De har högre level än mig, så jag tycker jag kan göra dem än. De är level 70. Jag har inte spelat först, jag har inte spelat igenom för en gång ens. Och då kan man inte öna, jag har väl. Jag började köpa respekt direkt, det är bra. Jag snackar lika med den. Han sitter bredvid mig. Ja. Sen kör de på Skype sen om de ska prata med fler folk så vi på Skype då. Jag testar att liva dem. Jag tycker jag gör det, nej, inte säkert. Har du mycket gear på hörsel, Mike? Vad sa du? Har du gear du säljer på hörsel? Nej, det var någon som tjötade hem då och ville sälja, men jag kom inte ihåg ändå. Jag hade absolut ingenting. Pengar. Jag kunde ha köpt för pengar. Ja, nu var någon som ville sälja, tyvärr då, så sa det. Jag tror Kaosida ville sälja. Och sen var det... Nej, nej. Och det var bara så att Killswitch tror jag är det grejen. Killswitch tror jag inte säljer. Jag kan inte göra det tyvärr. Jag stod att du måste göra en ny gubbe och invita er och grejer för att jag vill inte komma in på er level kanske. Eller att du måste ha det där, jag kan inte komma in på er, det har väl tagit det svåraste va? Det har tagit på det svåraste eller? Ja, men varför kan jag inte göra det? Jaha.
Är det? Ja, det är fan med det. Vart är ni någonstans då? Okej. Helvete då! Den dog man direkt. Gött. Jag får dem här i bakgrunden och sprayar de där jävlarna. Helvete, jag dör hela tiden. Hur kan inte ni dö då? Jaha. I'm going back to Tristram to check on Uncle Deckard. Vad tar ni vägen nu då? Kom han fram den gubben. User left your channel. Sounds complete.
kan högerklicka på mig. Så den här jävla åran ju. Ja, det är väl 50. Det är en variant som jag kommer på själv. Det finns ohälligt eller uhälligt, men det är ohälligt för. Hit ska man inte vara där. Men retrieved a strange artifact in his nets. It looked like a hilt of an ancient blade, but I know it must be more. A fisherman argued with me, but I convinced him to leave it in the safety of the chapel, a holy place, or a holy relic. Fettespindel.
queen sings to my queen sings. Helvete vad det var att springa här. Vart är ni då? Ja just det, kan jag teleporta till er, ja. My hatred is too low. Hatred. More formidable. It was terrible in style. I seek a map. A cover, not blood. Jag rör, kan inte använda den då, eller? Den är röd, headet är rött. Ska det vara den? Jag har inte ens satt på mig den, fast jag inte har någonting.
but my foes are weaker. Du är lite bokstånd, eller? Jaha. With me. Lilla svinhora, döda mig direkt när jag vaknade upp. Discipline. Not enough discipline. I am too low on discipline. I need more discipline. Helvete. Not enough discipline.
too low on discipline. Fettbög med, vad svåra var de var. Fyra stycken, fem stycken var med också, det är gött. Svårare är det, Robert. Men inte bra, det kör på 19, det blir inte bra XP då. Du ute halvning så länge. Det är lite lättare nu. Nu kommer jag tillbaka till samma ställe, men... Nu spelade du ju på din expert, innan spelade du ju på min expert. Lira med ju. I need more discipline. I wish I could do that. I must heal. Enough discipline. Thank you.
My hatred is too low. I am too low on discipline. How satisfying. I need more hatred to do that. Not enough hatred.
Although new Tristram and the fields surrounding it have been resettled over the years, the highlands remain empty, save for the crumbling ruins of Leoric's old outposts. The king built more than one watchtower in his paranoia, but now they cannot even ward away goatmen and wild beasts. A tragedy, really. Not enough discipline. Discipline. There are no more potions. Too low on discipline. To do that.
hatred is too low. Paid off. I'm injured! Ugh.
hatred. Hatred to do that. Enough hatred. Thank you.
system for that.
have any more potions. The local Khazra tribes have become a serious threat. They attack caravans and are moving into areas where they haven't been seen before. We need you to take care of this problem for us. We'll pay 25 gold pieces for every Khazra head you bring back. Let none touch me!
No, I will not do that. Dearest Heydrich, do not feel despair, my love. You did everything you could. Our time together meant more than words can say. But in the end, fate is a cruel mistress. Your strength is needed to end the horrors that beset this world. My final wish is that you find your path. Love always. Mira. If only I could control this... Do not blame you. Mech. No, me. With my power. I'll be fine. I hope you will be as well. This damned power I have. Never. If only I could control... Do not blame me. I'll be fine. I hope you will be as well. With time. Found some interesting things on my latest dig. You should take a look. I need more gold. This is not a time for me. Time.